Till frukost så börjar jag med att koka havregryn. Och sen så kommer jag hälla i lite saker i det här. Bland annat kokossocker, sojamjölk, kanel. Jag kommer ha i en banan. Kardemumma och så ingefära. Så här så häller jag i mjölken och så tar jag i alla kryddorna och sockret. Till lunch så börjar jag med att koka pasta och sen så kommer jag ha svarta oliver som är skitgott. Grönkål och ovanpå detta kommer jag ha pumpakärnor och även lite chiafrön. I pastan så tar jag i pesto och blandar ihop. Till middag så hade jag en pizzadeg som låg i frysen, så jag tog fram den. La på lite tomatsås, ost och oliver och så in med den här i ugnen. Jag älskar att ha rucola på, så jag tog på väldigt mycket av det ovanpå pizzan. Mitt i natten så blev jag hungrig, så jag gjorde mig 3 mackor och tog ett glas juice. Skål, Sigge! Det var allt för denna videon. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den och så ses vi i nästa. Hej då!